hjärtligt välkomna ska ni vara till Bertils jultips. Imorgon firar vi det nya året. Nyårsafton, det är verkligen en stor festdag. Många unga par väljer att förlova sig på nyårsafton. Andra kanske väljer att hångla lite grann. Och vissa väljer att kanske debutera sexuellt. När du dukar till en nyårsfest, slarva inte med säkerheten. Under varje stol, ja, det bör det faktiskt finnas en sån här skyddshjälm. Varje gäst bör ha på sig en sån här skyddshjälm. Den skyddar faktiskt inte bara mot raketer. Jag sitter väl. Ja. Ja. Skyddshjälmen skyddar också mot yttre våld mot huvudsvålen. Och skyddsglasögon. Ja, det borde vara en självklarhet på varje stor fest. Den skyddar inte bara mot raketer från himlen, utan också från gaffelstick. Omotiverade gaffelstick från en bordskavaljer som har blivit våldsam och full under kvällen. Champagneflaskan. Ja, det är ju en självklarhet på varje nyårsfirande. Men den här flaskan kan faktiskt bli ett riktigt farligt mordvapen i händerna på en aggressiv och full person. Kanske ser du din hustru bli tafsad på av din egen granne. Du går fram och klipper till honom över nacken och han ramlar ner på golvet. Du fortsätter slå honom över anklarna och in i nacken. Den ska du ha och ta emot. Nej, spräck hela. Ja, det är ändå själva öppnandet av korken som är det farliga. Öppna väldigt, väldigt försiktigt. Som om det vore ditt intimaste organ. Ja, du känner ju till slut hur den kommer. Aj, aj, aj. Ja, det var den var det sprutt i. Jag ser ingenting. Karin! Jag... Ja, vi får ta kvällens nöt. Vad heter den allra första månaden på det nya... Vad heter den allra första månaden på det nya året?